Välkommen till mitt vackra badrum här på bottenvåningen på mitt Swedish Mansion. Så idag tänkte jag vi skulle försöka gå igenom hur man fäster fast taklisten när man har lekastensväggar då, som det här badrummet. Och jag var tvungen att göra var att limma och skruva fast plyfa som en sarg runt om. Och då meningen med två lager är att första lagret ska motsvara putsen. Och lager med två ska motsvara kaklet då. Så upp ungefär i 18 mm. Och på hur tjock puts man lägger på då. Och nu när man fått till sargen runt här så då är det mycket lättare att fästa fast taklisten. Har man inte att fästa i. Och sen har jag skruvat en vanlig 22 heter det, 21 då, 2170. Som är hyvlat på en sida och sågat på en då. Sen har jag en allmogelist. Och då är det ganska enkelt, då är den hyvlad sida neråt. Och så satte jag den andra mot där. Så kommer det bli så här då i profil. Så ungefär 2,5 ser man utanför, så det blir som en trappning. Och här motsvarar jag alltså plyfan då. Då har ni att fästa dyckert inne här. Då kommer listen sitta fast. Mycket snack och lite handling, vill jag fortsätta här. Det är bra att ta med en innehörn, man säger. Så kan man hålla upp den sådär så att man ser att innan man skjuter fast varje ytterhörn och listen, man säger då, som är liva underkant. Jag brukar börja skjuta fast den i mitten. Där ser man hur han vill ligga mot trädet ovanför. Jag tar det här som mall. Försöker få det här att passa ihop. Kan vara lite bökigt. Det är inte alltid jämnt, allting är 100% i vinkel. Man får lära sig det här yrket. Fasta mitten först. Och så går jag bort och kollar det hörn om det är tätt och fint. Sen går jag över till det högra hörnet sist. Nu är taklisten klar här. Runt om. Och sen blev det lite en sån här förhöjning i mitten. Antingen älskar man det, annars hatar man nog det här. Men det är ju så. Någonstans lär ju kristallkronan hänga. Nu börjar listen är klar här. I rummet här i mitt badrum. Så nu är det snart dags för att få på lite puts på väggarna här. Och det blir en annan video. Och sen är det så att ni överhuvudtaget inte går med personligen, utan ni kan personligen bara trycka på gilla-knappen så kommer det fixa sig alldeles utmärkt. Och sen lär ni också börja prenumerera så att det går lite lättare för mig och fortsätta visa att jag hur man konstruerar olika saker.